Hallå. Hörrni ni. Jag tänkte bara. Jag var inne och tittade på min YouTube-kanal här lite. Alltså, jag kollade statistiken på om här. Från 2015 nu till 2023 så har vi fått totalt visningar 52 000. Och det är tack vare er där ute alltså. 52 022. Alltså det är sjukt jävla bra. 52 000 sedan 2017. Det är 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Det är, vi har på i 8 år nu. På 8 år har vi nått 50 000 visningar totalt alltså. Så ja, det är helt jävla sinnessjukt. Alla jävla feedback jag har fått på de senaste videorna, den är ju obeskrivlig alltså. Det är sjukt alltså. Och nu stannar det och det igen. Varför gör han så här för? Jävla datjävel. Nej, ja, jag ska upp i den datorn, ja. Att alla mina kompisar sa att du la ut roliga virus. Tack så hemskt mycket alltså. Hade gärna på skill på cykel. Vi kan se, för jag kan inte så jävla många tyvärr. Berätta om du har gjort när du ringer. Det kommer en video snart, hoppas jag. Gör när du reserverar olika restauranger. Jag tjänar liksom inga pengar på YouTube, så det är lite svårt tyvärr. Men om vi kunde nå 1000 prenumeranter alltså. Då får jag börja tjäna pengar. Och då hör ni. Då jävlar. Alltså de pengarna kommer direkt i YouTube. Alltid. Alltid. Nej men Julle. My boy. Hallå kingen. Kör på värt att satsa. Tack. Så alltså. Den här responsen jag får nu precis först på. Ja, knappt inte ens typ 2-3 veckor alltså. Sen första videon jag la ut här nu. Tack till alla prenumeranter. Och i en ny serie 2017 eller farming där. Så hade vi växt något fruktansvärt. 10 nya prenumeranter på YouTube. Ja, det är förbannat jävla gött alltså. Och det är tack vare er alltså att jag ens fortsätter. För det är så jävla kul att se. Bara kanalen bara växer och växer. Och sen kommer jag få mer mod att vilja utvecklas inom det här. Kan tjäna pengar. Och sen att jag kan börja och tjäna lite små pengar. Som kommer gå till YouTube helt enkelt. För att så jag kan utveckla allt inom det här. Kanske skaffa bättre redigeringsprogram kanske. Jag hittar inget tyvärr. Sen kanske jag köper bättre kamera. Alltså allt. Alltså allt kommer gå hit liksom. Eller om folk nu donerar, det vet jag ju inte. Men det hade varit skitkul om det hade... Jävlar vad det knäcker. Att ni skulle donera en krona eller 2. Men vad är det för fel på den här farming avsnitt 2? Ni har inte tummat på den. Jo, en. Men vill ni se mer farming eller? Men det är en ny video som Julius lyssnar på musik. 1730 på 6 jävla år. Ny testarglass 1100. 1000. Det var när jag var i Oskarshamn. Alltså, ni vill verkligen att jag ska göra fler glassvideor.
att jag ska göra videos när jag äter glass, prova glass då. Alltså att kanske sitter ute på stan kanske, eller lyssnar på musik. Nej, för då blir det copyright. Glass, godis, sånt jag kan komma över helt enkelt. Vill ni gärna se det så får ni gärna skriva det i kommentarerna, så kommer jag fan att komma upp. Jag bytte bakgrundsbilden med för det såg lite bättre ut. Jag passar lite mer med mitt content på den här YouTube-kanalen. Så det kommer lite bra video här snart. Så delar man upp lite så får vi lite mer flytande på kanalen. Så jag tänkte, jag ville bara tacka så hemskt mycket för all feedback jag har fått nu på sistone. Den är otroligt jävla roligt. Det är kul att folk tycker jag fortfarande att jag gör roliga videos. Jag gör det intressant. Det är riktigt kul. Så ni får ha en fortsatt bra vecka, skola, jobb, you name it. Så kommer vi höras i nästa. Ja, vi får se vad det får bli för video, men vi får se. Men ni får ha det så bra så hörs vi. Hej!